Hej och välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal. Idag så är det liksom... Jag har inte riktigt slutat planetsociering än, för jag vill fortfarande göra klart lite saker där. Men just nu, för att jag glömde att spela in i fredags, så har jag inte min bra mic. Och jag kan inte heller använda min mobil för att starta recordingen, så det blir lite tjorvigt. Men hur som helst, nu ska vi börja spela. Jag har spelat igenom det här spelet förut. Ganska långt tror jag. Fast spelet själv kommer inte ihåg att jag har gjort, mitt Steam-konto har gjort det. Så jag också måste göra en ny story. Fast det hade jag velat gjort ändå. Så det gör inget. New form of carrier, yes. Vad vill vi vara? Åh gud vad många färger det finns nu. Green. Cyborgs. Yes. Okay. Ah, I see the queen has Yes, taken they're well to her voice new acting, home. It's fascinating. She has already started to spawn. Incredible, really, that we found such a healthy specimen. How long until we can expect to see interspecies polymorphism? We should be patient and allow the colony to grow first. I've placed food nearby. Then we will introduce the Formica fusca and observe the reaction. Excellent. Keep me updated on their progress. Så nu så ska jag bara gräva igenom här. För att komma upp till ytan. Det är mat här var det. Come on now, my little ants. You need space to grow. Dig, dig, dig. Och där laddar det. Så här är utsidan. De har inte lagt någon mat här på utsidan än. Men om vi gräver ner oss här. They're beginning to expand their territory. Excellent news. Och så ska jag bara gräva ut här mer. För vi behöver utrymme. Vad jag har gjort en gång, jag har spelat här förut. Jag gjorde så här, typ 1 eller 2 lager till. Och sen gjorde jag hela vägen ner här. Med bara mat, liksom, förvaring. Och jag tror att jag vill ha matförvaring här också nu. Det här lilla området bara, matförvaring. Jag vill inte göra mer bakåt, för jag vill ha allt. De kan lägga av mat här tidigt också, så det blir bra om vi har flera matställen. Så. Nu så ska vi börja gräva ut ställen här. Och jag tror att jag ska göra så här. Här börjar jag göra en chamber. Och så placerar jag in såna här. Så. The queen has begun to lay new eggs. Perfect. We will soon have a thriving colony. Så nu så ska jag börja göra såna här grejer. Här. New home. Ja, jag vet att jag kör på is men ändå. Så new home. Så det är basically man gör olika missions för att This Formica fusca queen has set up home beneath a rotting log. She is fat and vulnerable. Her first brood will need to move quickly if the colony is to survive. Their priority now is to find food, and there is plenty around. But there are other hungry creatures down here. The workers will need to be vigilant.
exakt vad man ska öppna den här challenge. Jag tror att vi ska bara ta oss igenom allting. Och då måste vi gräva in oss i den här maten. The ants have encountered a pocket of woodworm. These defenseless weevil larvae will make an excellent meal for the colony. They will be butchered and carried off for processing. Nu så ska jag kolla här. Yes, de här är nog de första vi ska slåss mot. Så vi ska få våra soldater redo. Och så gräver vi in oss här. Yes. The workers have uncovered carnivorous larvae of Hoppas olens, the devil's coach horse. They are born ready for combat, with powerful slicing mandibles for chopping up their prey. They are still small, however, and must undergo a final pupation before their armor is fully developed. If the ants are fast, they should be able to overwhelm these critters. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. If the ants had disturbed the adult of these larvae, the outcome for the colony may not have been so fortunate. They must expand with caution. Okej, min food stores är fulla. Jag ska gräva ut den här. Det finns 12 soldater, för det är bara 8 som går dit. Så. Nu är vi nästan alla här. Ja, nu är alla här. Då gräver vi vidare. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Så. Jag vill ha mat där. Anledningen till att jag håller på här borta är för att jag vill inte att de ska kunna gå till drottningen på en gång. Så jag kommer göra något strategiskt. Jag ska gräva ut en område sen för att få bebisar. Och så börjar jag gräva ut. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Men nu, jag tycker att vi går in hit, för här finns det mycket mat. These wood lice will make a significant addition to the colony's larders, but they are clinging tightly to the ground. It's going to take some effort to dislodge them. Så bra, Myror woodlice. Vi kommer slåss mot mycket starkare saker sen. Så. Okej. Men jag ska lägga till några såna här. Att bara ha som att, för att gräva. Så att inte vi behöver vänta så mycket för att gå längre in. Då kan vi börja gräva. The colony is starving. There's not enough food to feed the new brood. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Ingen mer danger åt det. Nej, okej. Då kan vi expandera här borta, tror jag. Jag tror att det där blir säkrast just nu. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Det här kan vara ett problem. Nej, vi hanterar det ganska bra.
gräver vi in här. There are intruders in the nest. Jag vet inte ens hur bra ni hör, men jag hör mig säkert skitdåligt. Jag lyssnade lite grann på recording innan och det lät inte så bra. Men jag hoppas att ni förstår vad jag säger. Annars hade det varit lite jobbigt. The colony is starving. There is not enough food to feed the new brood. Nej, det är absolut inte tillräckligt mycket mat. Det kommer mat här, lugna ner dig. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Oj, den där Myror nu. Skål. Nu ska jag bygga en genväg så vi kan komma igenom snabbare här. Sen ska jag också börja bygga här. Så nu så ska jag gräva in här. Det är den här pocketen. There are intruders in the nest. Här och så här är sista bossen tror jag. Så vi ska ta den här sen det där. Hallå, kan ni gå och döda dem där tack? Så jag ska försöka bygga snabbhets-tiles hela vägen hit. Så att de kommer hit snabbare. Så, nu ska jag också försöka göra mer soldater här. Nej, det kan jag inte. Okej. Då är det dags att gräva in oss här. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. The colony is starving. There is not enough food to feed the new brood. Vi dödar dem, tar tillbaka all mat och sen ställer vi oss här. Okej, då är det dags. Öppna portarna. There are intruders in the nest. Yes, där är en vuxen. Det här kommer att vara jättesvårt. Det är inte jättesvårt. The ants have stumbled into the path of a fully developed devil's coach horse beetle, and it's hungry for breakfast. The beetle is almost 4 times the size of a black ant, and protected by thick plates of external armor. Whilst it bites at the tiny defenders, it sprays foul-smelling secretions from the end of its raised abdomen, disorientating the ants. Så vi fick lite The mer mat devil's coach innan horse vi- is dead. Its corpse will provide food to support dozens of new brood. Okej. Men vi får lite mer mat då innan vi tar upp alla stora. Så jag kommer kunna demolish lite än. Mat. Ska inte mat komma tillbaka? Okej, det var all mat alltså. Då... I och med att får man mat... Nej, det händer inget. Men jag tänker att det måste så här. Så nu gräver vi in oss här och nu är det dags för sista striden. There are intruders in the nest. Vi kommer det här lätt. Det finns The ingen colony chans is att vi dör. starving. There's not enough food to feed the new brood. Nej. Varför går det inte så bra som jag trodde?
This Formica Fusca colony has now established Ja, förlåt. power in the undergrowth. Soon their territory will need to expand above ground, where new challenges await. For the time being, however, the Queen is safe. Yes, då kan jag kolla hur länge jag spelar in. Hallå. Så. 31 minuter, okej. Så vi hinner en till. Extra territory. Jag brukar gå med Royal Jelly, fast jag vet inte riktigt vad jag vill ha just nu. Alltså food tror jag är viktigt just nu. Så då, så return to Formicarium. Nu får ni se hur man, nu är vi tillbaka Is här. it feeding time already? Yes, our queen is insatiable. Nu så kan vi, vad heter det, för det första, nej vi kan inte göra Black Hansen, men vi kan gräva ut mer nu. Så det ska jag göra. Och vi har fått mat här uppe. Då ska vi se här. Den här tror jag är nästa vi ska köra, vilket jag tror vi har tid för. Men jag måste först yes, det är eller jag ska kolla här. Jag har ju fått lite Royal Jelly, så jag borde kunna. Okej, 75 behöver vi. Jag tror inte vi hade kunnat fått. Yes, då ska vi köra här. Jag kör easy nu bara för att jag ska komma igenom allting snabbt. This Formica Fusca Black Ant Queen has given birth to her first brood. While the workers establish their new territory in the earth, above ground, a nearby colony of Formica sanguinea slave maker ants are on the lookout for would-be victims. These Jaha, ants just det specialize här in banan stealing där larvae from det kommer neighboring komma saker nests som and snor raising dig. them as their own. If the black ant colony isn't prepared for the inevitable incursion, they may be wiped out entirely. Sigestria florentina, a funnel-web spider. She is large, fast, and equipped with a deep, powerful bite. Her lair is carpeted by sheets of silk woven between tripwires that radiate out from the entrance. She can detect even the slightest vibrations with her sensitive legs. Any ant that strays too close will be snapped away in the blink of an eye. By working together, the ants have overwhelmed one of the funnel-web spiders. She won't be causing any more trouble for the colony. Her sisters, however, still present a problem. Jag vet det här så att de inte tar våra soldater, utan att de tar såna här istället. Nästa raid kommer snart. Och så skynda oss att ta all mat.
Okej, nu är det för sent. Hit, ingen mat. The raiding party has arrived. The slave makers will head straight for the brood chambers. They must be stopped. The raiding party was no match for the valiant defenders. The brood remains safe. For now. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Inte gräva ut det där. Den här är ingen mat och det är stå här. Nej, vi är inte beredda. The slave makers are back. They can sense larvae, and they want their share. Okej, vi tog den. Bra. The raiding party was no match for the valiant defenders. The brood remains safe. For now. Spindeln då. Okej. Jag måste upgrada då. Då kan jag börja expand hitåt. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. The slave makers are back. They can sense larvae, and they want their share. The raiding party is left, and with them they have taken 10% of the black ant brood. The danger may be gone for now, but this truce is merely a formality. The sanguini are already planning their next onslaught. För att få mer mat kan jag gå upp hit. Alla soldaterna är redo så. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Yes, det är mycket mat här. The slave makers are back. They can sense larvae, and they want their share. The raiding party was no match for the valiant defenders. The brood remains safe. For now. The slave makers are back. They can sense larvae, and they want their share. The raiding party was no match for the valiant defenders. The brood remains safe. For now. The slave makers are back. They can sense larvae, and they want their share. Once again, the slave makers return to their nest with new black ant larvae to raise as their own. The raids will continue, but this Formica fusca colony has proved its capacity to endure and grow. Eventually they will surpass their parasitic overseers, and continued raids of the slave makers will reduce to nothing more than a mere inconvenience for the great Black Ant Empire. Okej, men nu är vi klara. Och vad jag tror att jag vill skaffa är extra
tror just nu så för jag fick Royal Jelly nog för att få Is it feeding time already? Yes, our queen is insatiable. Nu borde jag kunna unlock vad heter det, ta de här. Så då har jag Black Ant. Okej, men yes, jag hoppas att ni gillar det här avsnittet. Men jag kommer spela in det här mer den här veckan och försöka lägga upp lite fler videor. Så jag hoppas att ni ser fram emot dem. Jag ser fram emot att spela mer av det här spelet. Och så hörs vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då.